Tjena guys, det är vi som är Joe Nacker. Idag så ska vi göra Köpenhamn. Reality of a different kind. Wanna be free and not be right. Stay away from daylight and I'll eat it all. Jag hittade min själsfrände i kepsform som är gjord för hela min outfit. Den matchar både min tröja, mina byxor och mina skor. Vi tänkte inleda dagen med att dricka en kopp utsökt kaffe från en av Danmarks mest kända rosterier. Så häng med! Nu är vi äntligen här i någon form av inne-uteservering. Förvirrande, men vi har beställt en nitro coffee och en espresso tonic till mig, yeah. Så det ska bli spännande att testa. Espresso och tonic helt enkelt. Har ni inte testat det så gör det, det är molto bene. Det ser ju helt gott ut, eller hur Joakim? Du älskar ju kaffe. Vad dricker du då, Victor? Det är en latte. Det är som en latte. Det är en latte. Du reser över. Nu ska vi käka lite middag tänkte vi. Och då ska vi till ett tacoställe som Robin har rekommenderat. Vad heter det? Picante Sanchez. Det är supernice. Nu är vi på Picante Sanchez här i Köpenhamn. Let's go check this out. Tacos, kom. Hey guys! Hey guy! I'm good, how are you? Good. Awesome, thank you. I'm good. So yeah, we're going to have some tacos today. I'll have a combo. And count us up. Saftigt. Syrligt. Spicy. Skölja med öl. Living the good life. Okej, nu är det dags för efterrätten efter tacosen här i Köttbyn. Och vi är på, du får jättegärna presentera stället. Ja, Kubins is. Kubins is? Ja, det är glas som jag gör handgjord. Handgjord glas, svingo, den här är champagne så jag måste äta upp den innan den smälter. För att den smälter väldigt jättesnabbt. För det här är så mycket champagne. Detta är absolut bästa glassen i Skandinavien. Ja, du hoppas att du tycker om det. Ja, det får vi säga. Fett. Så det är ett måste ifall ni ska till Köpenhamn. Fan vad kul, tack så mycket. Tack. Vi har precis varit och badat nu, vi filmade inte för att kameran inte är vattentålig. Men det var riktigt trevligt. Riktigt varmt. Islands brygge, vi kan rekommendera det starkt som fan. Nästa gång tar vi med er. Bara om ni följer oss och ser på nästa avsnitt. Eller hur? Nu ska jag iväg och chilla. Åh nej. Yeah!